Veckans avsnitt av TV Tillberga äntligen här. Och om ni har några som inte kan se på TV Tillberga, det är ju så att hyreshusen nu kan ju inte göra det. Så kan ni tipsa era kompisar om att den här går att titta på hemsidan eller på YouTube. Och då tittar man efter Tillberga Lokal-TV på YouTube eller på vår hemsida. För man vill ju att alla ska få ta del av möjligheten och uppleva den här mediala succén som det ändå kan vara. Ibland i alla fall. Som sagt var, nytt avsnitt. Vi ska ta lite grann information om vad som händer närmast här. Vi har ju två kulturaktiviteter i Medborgarhuset som kommer inom kort här. Och det här vill jag verkligen. Jag har tjatat om det tidigare och jag måste göra det igen. För det här får ni inte missa. Det är två stycken stora grejer på gång. Och först vill jag nämna det här. Singer Songwriter Sunday har vi kallat denna och det är en fortsättning på det här andra konceptet vi hade med eftermiddagsspelningar. Och det här är söndag den 29 maj klockan 2. Och det är två stycken artister som jag verkligen, verkligen, verkligen vill att ni ska kolla på YouTube och på Facebook eller vad det kan vara för någonting, Spotify också. Och det är Matt Bednarski från Nashville, USA. Det är kanon. Och sen även då Mikael Gottberg från Haywire Band, Rytten i Röj, fler än en. Ni har sett honom förut. Det är två stycken killar, akustiska gitarrer, trevlig, gemytlig miljö i Medborgarhuset klockan 2. Söndag 29 maj, det finns fika och det är för alla åldrar. Jag vill att ni anmäler till det här. Det går att boka platser på 816503. 816503 kostar 100 kronor. Barn upp till 16 år, det är gratis. Så det är bara att ta med hela familjen. Som sagt, vet att det är mors dag. Missa inte mamma, men jag tycker att det är en perfekt present. Och jag vill, det går lite trögt med biljettförsäljningen, så kom igen nu. Så att vi får en bra publik till de här killarna i Medborgarhuset 29 maj. Singer Songwriter Sunday. Ring nu. Sen, en tradition vid det här laget. Vi har ju äran att få, i samarbete med Västerås stad och Västmanlandsmusiken, att få Sinfonietan på plats. Och det händer nu. Onsdag den 1 juni i Medborgarhuset, då är det hela Sinfonietan med solister från Mälardalens högskola, Kammarmusiklinjen. Det blir sång och det blir solister i musik och så här blir, alltså det hela, det är ungefär 40-45 personer som kommer till Medborgarhuset. Det är fri entré. Vad är problemet? 1 juni klockan 3, fri entré för hela familjen. Fika finns till försäljning. Det här är också en unik grej, att missa inte det här. Västerås Sinfonietta med solister i Medborgarhuset. Missa inte. Det där är ju helt fantastiskt. Det är ju det. Gratis också. Gratis. Två stycken bra kulturaktiviteter i vårt fina Medborgarhus. Och i vårt Medborgarhus förresten, där vi hade UKM-festivalen som vi har skickat en liten film om tidigare, eller visat en film om tidigare. Det var ju Länsfestivalen här också i konserthuset. Och från den så är det faktiskt att två stycken från festivalen i Tillberga har valts ut att representera i Alingsås på Riksfestivalen. Och det är Ellen Åhlund, våran magiker, och Erik och Mackan, våra epahjältar från Tillberga. De kommer att vara med där och visa upp sin epakonst. Hur de sköter det får vi se. Vi kommer med en rapport från det senare i alla fall. Hur tar man dit eporna? Ingen aning. Kommer man att visa en film? Det vet jag. Mera information om det kommer. Men grattis Ellen och Erik och Mackan tycker jag. Alingsås 19-21 juni. Stort. Från Tillbergas egna lokala festival till Riksfestival i Alingsås. Det är bara expandera nästa år. Vilken resa. Det är fantastiskt. Det är 30 km i timmen. Ja. Avslutningsvis, vi är mitt inne i en utveckling utav Tillberga och det har ju hänt en hel del de senaste åren. Vi har fått igång Rallarsvingen, julmarknaden, vi har Medborgarhuset som funkar nu och vi har en hundrasgård, vi håller på med våra odlingslott som mer och mer tar form nu. Och meningen är att vi ska fortsätta och utveckla Tillberga och ni kan komma med idéer, det är viktigt. Kom med idéer om vad som helst, så kan vi se vad vi kan hjälpas åt med våra kontakter och utföra ihop med er naturligtvis då, Tillbergaborna. En sak som är viktig som vi har tagit upp också tidigare i programmet är det här med en fungerande butik. Hur viktigt det är för en fortsatt utveckling. Och det är mycket viktigt för att det är inte alla som har möjlighet att åka till en annan butik eller ta sig helt enkelt med lokala hjälpmedel till en butik. Utan det är jätteviktigt att det finns en lokal butik här. Vi har ju sedan ett år tillbaka nu, det är ju ett ettårsjubileum snart, på Tillberga Livs, matöppet.
ett gäng som valt att satsa här i Tillberga och har, det är en stor butik, en stor, ett stort sortiment och man behöver hjälp nu för att vi ska kunna hålla kvar och utveckla butiken. Därför så gör man nu på sitt ettårsdag en stor satsning. Bland annat då, ni har fått hem den här blanketten i brevlådan. De satsar nu på ATG, olika specialpriser, klippvaror. Det står på den här pappret vad det är man gör. Och där vill jag nu att alla ska tänka till att nu är det läge för oss i Tillberga att visa att vi vill ha en butik i Tillberga. Och det kommer att vara viktigt för framtida Tillbergabor. Vi vet inte hur det ser ut, men det kommer att vara viktigt för framtida Tillbergabor att det finns en butik i Tillberga. Allt vad det gäller inflytt, när man säljer huset, när man flyttar hit, med vad det gäller föreningsmedlemmar. Så det är viktigt. Därför så vill jag att vi alla nu tillsammans visar och gör var och en efter sin egen förmåga. Att man gör någonting för att stödja butiken i Tillberga. Så att vi har den i framtiden. Kolla på den här. Så gör vi vad vi kan för att stötta. Ja, Stefan. Har du någonting att tillägga sådär? Jag står mest och funderar på det här med hur lång tid tar det att åka epatraktor från Tillberga till Alingsås? Vi kan väl ha någon form av, vi utlyser en tävling om vi kan räkna ut det ungefär hur lång tid Erik och Mackan kommer att ha att göra ner till Alingsås. Mm. Det blir bra. Och svaren kan mejlas till tvtillberga@tillbergags.nu. Mm. Och ja, vi säger väl det och priset kommer bara äran, men det kommer att publiceras i nästa avsnitt av TV Tillberga. Nej, Tillbergabor, nu går vi ut och gör det här till en bättre ort. Hallå!